Ja, här har vi Multivas lilla 1000 kilos grävare. Det finns ju Nante 1-10, men detta är av märket Hai Hong. De är väldigt likvärdiga. Oljekylaren till hydraulik sitter på utsidan på den här. Men du har breddbara larver. Och även breddbart schaktblad. Vilket kan vara bra. Små maskiner. Bomsväng. Och vi har flyttat armkolven till ovansidan istället för undersidan. Så slipper du förstöra den med stenar och annat. Extra hydraulik har vi framme. På den här maskinen sitter en tumme. En liten grip om man vill. Måste demonteras lite meck, men det kan väl vara bra att ha. Tre skopor, planeringsskopa, smalskopa, grävskopa. Alla punkter har fettnipplar som på större maskiner. Huvudströmbrytare. Extra funktioner, gas, schaktblad, fram och back, joystickar. Motorn lätt att komma åt. En härlig encylindrig liten diesel som är väldigt billig att köra. Drar inte så mycket. En pump, kugghjulspump till hydrauliken, sitter det på dem. Finns hemma oftast för omgående leverans. Multiva.se. Tack för tittaren.